Hej hallå hejsan! Vi är tillbaka med en ny mukbang-video. Och nu är kameran lite sned, ser ut som. Jag skulle behöva bli ditåt. Ja, det där har varit bättre. Alltså, jag vet inte vad den här. Jag har sitt eget liv när kameran. Hur mår ni? Hoppas att ni mår bra. Vi har i alla fall en bra dag. Och vad heter det? Min klocka ringer som vanligt. Varje slår aldrig fel när man håller på och ska göra någonting på den event. Men hur som helst, idag ska vi, är det majspaj som ni ser. Och sallad. Egentligen var det inte rätt sallad. Det skulle ha varit bara gurk- och tomatsallad egentligen. För det här är ju chilensk mat. Och då brukar vi ha gurk- och tomatsallad till bara. Men nu vart det lite en sån här mixad med isbär och allt möjligt. Ja, men skärp dig. Men i alla fall, nu ska vi hugga in. Vill du ha lite mat? Ja. Ge mig tallriken då. Sluta kämpa dig. Ska vi se. Hur mycket ska du ha då? Så. Så här ser det ut. Det är köttfärs, oliver, ägg, majs och lite blandat. Du stoppar ju maten längst in i kanten. Jaha, det spelar ingen roll. Du kan bränna mig på maten. Sluta vara så. Åh, jag älskar det här. Jag vill ha oliver här, jag vill inte missa oliver. Jag kan göra så här, jag kan putta ner det här lite. Sådär. Och så det här, men det syns inte så mycket. Men jag får lyfta upp tarken. Men idag i alla fall har vi hälsningar och sådana grejer. Hälsningar och gratulationer. Som jag har sagt att det bara kommer vara på fredagar. Så kommer det bara vara hälsningar och gratulationer på Fridays. Som idag. Fredag. Så här då. Nu. Så här. Chilensk mat. Åh, nu ska vi se här hur gott det här ska bli. Det här är bananer. God. Bananer? Men bananer är inte för goda så. Men maten är jättegod. David, det blir så tråkigt det, för du hamnar liksom i hörnet av allting. Men jag har inte tallriken här. Men sätt en tallrik här uppe. Så här, så håller jag i så här. Det är roligare när man ser liksom. Nej. Du, David. Mm. Vi har fått en, du frågade ju vad folk ville kalla dig. Jag har fått två förslag här. Den ena tycker folk att du ska kalla dig sockertopp. Nej, tack. Och den andra alternativet var gosegos. Ja, men vadå? Vad vi gulliga? Tycker du inte det lät bra, eller? Va? Sjukte? Vadå? Tyckte du inte de lät bra, eller? Jo. De låter bra. Vilken ska de kalla dig för då? Sockertopp eller gosegos? Det får de bestämma. Sockertopp kan jag tänka mig liksom att det skulle mer kunna vara till en tjej kanske. Det vill jag. Jag vet inte, det får en liksom. Och plus jag är ingen tjej. Nej, men jag känner det så, va?
Och sen gosegos kan vi vem som här. Ja. Och låter ner. Oliv. Jag älskar svarta oliver. Det är speciellt de här chilenska som är stora utan kärnor. Mm. Alltså det här är så gott. Det var faktiskt Andrea som önskade sig här. Så ser jag bara finns, så ser jag bara finns i. Mm. Köttfärs med lök. Lök. Vindruvor, nej. Vad? Mina svartdruvor och majs. Nej, man steker köttfärs och lök och salt och peppar. Sen inget mer. Ägg. Vänta, vänta. Mm. Och sen lägger man den där köttfärsblandningen i botten. Sen på det så har man kokat hårda ägg och lägger i bitar i de bitar man vill ha. Man behöver inte ha såna här äggskärare utan man kan ha en vanlig kniv och skära. Mm. Lite så här större bitar, det är gott. Mm. Mm. Och oliver. Men det ska egentligen också vara russin i, men jag klarar ju inte russin. Mm. Så jag gör alltid det här, vad heter det, maträtten utan russin. Det går lika bra det. Mm. Och sen överst så är det mixad majs så att man har gjort en kremig. Och där blandar man i kanske, man blandar i lite socker, lite, och sen basilika. Så allt det där sa jag redan. Mm. Basilika, och vad heter det, och sen lägger man på, sen får den stå i ugnen tills den får färg. Och sådär. Wow, det är gott alltså. Det här är en av mina chilenska favoriträtter. Eller om min mamma dör, då tänker jag fan dö själv. Nej, men jag tänker fan inte leva. Om hon lever, inte lever. Tänker du på corona nu eller? Ja. Alltså om du får smittan och kanske dör, exempel. Då tänker jag väl också få smittan bara för att dö. Men David, lilla gubben. Jag tar kniv och halsar mig själv. Nej men David! Tänk inte så gubben. Mamma ska inte dö. Nej. Jag är för ung för det. Du är 58. Nej, jag är 48. Ja, men jag är 48. Oh my god, David! Men jag är 48. 58, nej. Det är 10 år kvar, det är du. Mm. Och du, jag blir fan 13 år. Ja, det blir du. Men i alla fall. Alltså, det här coronaviruset, alltså man blir ju tokig på den. På riktigt. Mm. Men man måste ju ändå så hålla sig uppdaterad hela tiden. Mm. Mm. Alltså, det finns många som tycker att de går till överdrift. Men det hela. Vindruvor. Det finns andra som liksom tycker att det är så allvarligt som de säger och överdriver och allt det där som de tycker. Men så, alltså det finns ju liksom grej efter grej som stängs ner. Nej. Vi läste ju om att kom igen. Vi läste, kan jag få en servett gubbe? Alltså nu är det jag som dräller runt alltså. Ja, jag ser upp, jag spelar på mig själv. Ja. Men som det sägs då, så vad heter det?
som vi läste om att det skulle liksom kanske vara ute, om man säger, i maj. Det här med corona. Det värsta. Det värsta. Och sen får jag säga en grej. Ja, men se! Aha! Först var det mamma. Hon var inte känd. Hon var bara mamma. Hon är bara mamma. Ja, jag är mamma. Och sen tänkte hon att alltså, man skulle göra en YouTube-kanal. Kanal? Gnissan. Jaha, förlåt. Jag tänkte, vad är det nu? Så. Hon blev känd. Hon är känd. Och sen kan du sluta gnissla? Ja, förlåt. Hon är vad då? Och sen okej, förlåt. Ja, fortsätt då. Och sen tycker jag att hon att, och sen sa jag så här förut att om hon fått se att hon ska skriva en autograf, då tänker jag dö. Jag kommer hänga mig själv. Och det första är någon av dem, då säger ni, får jag skriva en autograf? Jag kommer hänga mig själv. Nej då. Men nu tänkte jag liksom läsa upp några gratulationer och hälsningar. Maja Pettersson som vill gratulera Linné som fyller 15 år. Gratulerar Linné, jag hoppas att du får en bra dag. Grejen är att jag känner igen det här, har jag sagt det här tidigare? Jag vet inte. Hellre en gång för mycket än en gång för lite. Grattis Linné! Och sen har vi en tjej som heter Nelly Ekenberg som vill hälsa till Viggo som fyller den fjärde, som har fyllt den 4 februari menar jag. Grattis Viggo! Och jag ska säga att jag var faktiskt lite ledsen när jag läste meddelandet som hon hade skrivit för att det är tydligen folk som är elaka mot honom på skolan och sådana grejer. Och jag fattar inte att man kan sjunka så lågt och gå på andra människor på det sättet. För jag har också blivit mobbad när jag gick i skolan. När jag gick i skolan. Jag var inte stor, jag var inte kraftig, jag var ingenting. Jag var smal och liksom som alla andra. Smal. Och jag alltså har alltid varit snäll mot folk och jag vet inte om folk tar det på något konstigt sätt. Jag vet inte. Antingen var jag väl för snäll mot folk så att folk utnyttjar det på något sätt. Men David, din armbåge är mitt face. Alltså, jag får kramp. Jag måste sitta så. Ja, men du, dina bröder ska ha också. Du, alltså, de får... Sen ska jag ha sen. Ja, får du äta annat. Men i alla fall. Jag blev lite ledsen när jag fick se dina meddelanden. Om han... Viggo... Jag hoppas, gud, att allting ska bli bra för dig. David! Jag hoppas verkligen att de kommer sluta behandla dig på det här sättet. Jag blir jätteledsen när jag hör såna här saker. Och när det kommer till mina barn och jag får höra att någonting sånt är, jag tar tag i det på en gång. Går till rektor eller lärare och säger liksom att nu får det räcka. För det är inte okej med såna här saker. Och Viggo, jag finns där för dig.
Det är bara att skriva till mig om du vill. Vi kan prata. Jag hoppas att du liksom kan känna dig trygg med det. Och som sagt, jag är jätteledsen för att du har fått utstå såna här saker. Det är inte okej någonstans. Om det är en trygghet för dig att höra, så kan jag säga oftast de som mobbar, det är de som mår dåligt av någon orsak. Och felet är oftast sådana som mår dåligt och håller på det här sättet, går oftast på andra människor. Och det är så fult, istället för att vara snäll och, vad heter det, mot folk och göra bra saker. Men du hjärtat, jag finns där för dig. Det, jag stöttar dig i det här och jag hoppas verkligen att du kommer och slippa de här problemen i framtiden. Vad är det? Varför glor du? Jag ser dig. Tror du jag ser dig eller? Men säg en grej nu. Jag säger en grej. Det är inte bara han och du blir mobbad, för att jag också blev mobbad i förra skolan. Ja, jag vet det. Men tog inte jag tag i det eller? Jo. Jag blev förbannad. Alltså det är inte okej med sådana där grejer. Nej, tro mig. Jag tog tag i det. Och skulle det hända igen så kommer jag göra det. För jag kommer vända upp och ner på skolan. Skolan och de som gör de här grejerna. Så, för det är inte okej att behandla folk på det sättet, tycker jag. Alla människor har sitt värde och alla människor förtjänar att ha ett bra liv och en bra uppväxt. Så att jag håller tummarna för dig, Viggo. Jag står vid dig, jag lovar. Nu ska vi se. Och sen skulle jag hälsa grattis till Håkan Sandström som fyllde förra fredagen ifrån Anton Liljegren. Gran menar jag. Hej Håkan Sandström och hej Anton. Och sen har vi en sen vill jag också hälsa till Saga Holmqvist, Tim Eversäter och Alice Wollberg. Hej på er, Saga, Tim och Alice. Säg hej då. Ja, förlåt, hej. Du sitter och pillar i din matbag. Får jag säga dig? Jaha, nu igen. Om ni vill veta vad jag spelar, som ni brukar säga, då spelar jag Roblox. Roblox? Om ni vill veta vad jag heter så kan jag visa mig. Det är nice, det fixar jag. Sen har jag min fusklapp här för att jag ska inte glömma någon och så. Sen Louisa Andersson vill ge en gratulation och hälsning till Emma Grimberg som fyller den 22 mars. Vi är lite tidigt ute. Nej, det kanske inte är. Nu, nej, alltså. det är mars nu. Wow, vilket datum är det? På riktigt? 24 mars. Åh, förlåt! Emma Grimberg, du fyllde ju år för 2 dagar sedan. Grattis på din födelsedag och hoppas att du har fått den bästa dagen med kärlek och allt på din födelsedag. Sen vill jag hälsa till fru Anjan. Hallå babe. Och sen vill jag också tacka Ann Håkansson som bor i Malmö. Som har gett mig lite mattips på grejer och det låter väldigt gott, Anna. Och jag ska prova det, jag lovar. Sen vill jag också hälsa till Nathalie och Miriam. Hallå Nathalie och Miriam. Men hallå. Oh, hej. Hälsa då. Hej. Är du så inne i maten så du kan hälsa på folk? Hej. Skärp dig. Och får jag visa nu? Nej. Jag har bara en sak till. Visst. Och sen också så vill jag hälsa till ifrån Sören Gud till en vän som han har bor i USA. Som kallas Gabbe antagligen. Oh my god. So I want to say hi Gabbe. Sven Gu.
Nej, Sören, do you want me to say hi to you? And I hope you have a good day. Hi. Hello. Hello. Hi och hello, hejsan. Kan man säga så? Hi och hello, hejsan. And, I hope you watch my mukbangs. And he wanted me to say hello to you, Gabe. I hope you have a good day. And oi. And the best of them all. So a hug to you and to Sören from me. Hi. Hi. Och sen ville David förstås säga någonting igen. Jag ska visa er vad jag heter på Roblox. Men det är väl bara att säga vad du heter på Roblox, du behöver inte visa. Jo, jag har visat. Ska du visa? Ja, det är bara för om någon vill stava. Aha! Då får du gå nära. Och så får du stå still där och kolla, det bländar ju. Oh my god, vad gör jag? I drop food all the time. It's like I have a hole in my leg. Okej, du verkar hungrig idag. Men du vet att det kommer inte finnas någon mat till middagen sen. Det här var sista. Ägg! Ta med skeden, unge. Så. Men hur som helst. Jag hoppas att ni har en bra dag. I hope you have a great day. All of you who are watching this. Who don't understand Swedish. Maybe I should also make some mukbangs with speak some English. If you want that or like it, so give me a thumb up for it or give me a comment downstairs. Why not? It would maybe work better if I use some English, but my son doesn't understand, so it will be little English and I have to say it in Swedish for him. So if you like it, give a thumbs up. I will see what I can do. Och de flesta förstår väl engelska, kan jag tro. Vad håller du på med? Och alla. Hon gillar alla. Älskar alla. Utom de som bråkar. Ja, jag tycker inte om när man ska bråka. Eller vara elak mot någon. Det är det värsta jag vet. Hör, den som är elak mot henne. Då vill jag inte se att hon är rasande alltså. Hennes... Nej, men jag tycker inte ens om när man ska vara elak mot andra människor. Alltså, jag förstår inte bara varför man måste hålla på så. För då kommer hennes hon komma upp. Ja, de kommer upp så här som en like devilish. Och då kommer det komma så här svamp. Så sprutandes rök från öronen. Och näsan. Och så kommer hon vara röd i hela ansiktet. Nej, men David. Så kommer... Alltså nu tror jag du fantiserar väldigt mycket. Så kommer hon vara om ni bråkar med mig. Hyra. Men i alla fall, nu jag är proppmätt. Han bara fortsätter att äta, jag vet inte vad han håller på med. Nej, men lämna det där så länge. Men hur som helst, fortsätt, tummen upp. Om ni vill att jag ska prata engelska på mina mukbangs så kan jag göra det när jag själv eller få översätta emellanåt lite grann och sådär. Men i alla fall, fortsätt tummen upp, fortsätt prenumerera, hjälp mig så är... nu börjar jag prata svengelska. Hjälp mig så jag kan få upp mina prenumeranter till 5000. Och vad heter det? Fortsätt gilla, kommentera, skicka hälsningar. Jag stoppar mitt swishnummer där nere för den som vill stötta mig i min kanal. Och det är 076-934-0372. Men så ni vet också att jag svarar inte i den telefonen för att det där är bara en koppling till min YouTube. Så jag tänker inte svara i den. Nej. Så är det. Jag är ledsen för jag måste
särskilja på det jag gör och mitt privatliv och ditt och detta. Och om hon kan, om ni skulle kunna ringa, för då kommer ni så här, då kommer ni ringa och trakassera oss hela tiden. Nej, lägg av David, sluta snacka. Va? Prutt. Det gör alltså. De till mig och Jonna, bara för de vet vart de bor. Ja, men alltså jag, aha, men du, ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Hur som helst. Men i alla fall, jag hoppas att vi ses i nästa video. Ha det bra. Älskar er. Puss, hej. See you later, alligator.